Hej, välkomna till Missionskyrkans galleri och min utställning. Jag heter Dan Larsson. Och jag startade för några år sedan att måla i olja när jag gick i pension. Jag hade det på min bucket list och nu har jag hållit på ett tag. Jag är med i två målarcirklar under studieförbundet Bildas vingar. Det är Fria händer hos Kajsa Haglund i Ekeby och det är Konstifik på Valsätra kyrkan. Nu har det varit lite skralt med de här målarcirklarna ett tag för pandemin. Så att jag får stå där hemma i källaren och måla. Jag har kallat den här utställningen Transparens. För att jag är ganska intresserad av att se djupet man kan få när man målar transparenta färger. Och det kan man göra på olika sätt. Man kan alltså lägga lager på lager, tunt, för att få det här djupet. Man kan ha olika målarmedium. Och man kan använda transparenta färger för att få fram den här effekten. Ett målarmedium, det är bivax, kallt bivax. Och det har jag experimenterat med här. Det gick bra till en början när det fanns vax. Det fanns att köpa. Men rätt som det var så tog det slut. Och det kom inga sändningar, varken från Holland eller USA. Så jag var tvungen att börja tillverka eget bivax. Och det var ju ett äventyr bara i sig. De lite större målningarna här, där har jag använt en bakgrund på serietidningar. Och sen har jag målat figurer på det. Man måste ha lite kul också när man målar. Och det är väl de roligare tavlorna. Nu är ni välkomna att titta.